God morgon. Vi ska läsa ifrån Markus då, den första versen i det första kapitlet. Detta är begynnelsen av evangelium om Jesus Kristus, Guds son. Detta är begynnelsen. Det här ordet begynnelsen, det förekommer ju även i andra texter i Nya testamentet. Och i Lukas så börjar ju hela det evangeliet med att han skriver om dem som från begynnelsen själva var åsyna vittnen och ordets tjänare. Ordet begynnelsen används ju av aposteln Petrus när han försvarar inför de övriga apostlarna i Jerusalem att han hade besökt hedningar och predikat. Han säger bland annat så här i Apostlagärningarnas 11 kapitel, vers 15 där. När jag hade börjat tala föll den helige ande på dem, alldeles så som det under den första tiden, eller i begynnelsen, skedde med oss. När det heter begynnelsen av evangelium om Jesus Kristus, Guds son i Markus, då förstår vi alltså att det är början på en serie händelser som tillsammans utgör en berättelse, och denna berättelse i sin helhet, det är evangelium. Ordet begynnelsen är väldigt intressant, och det är sant. En annan av apostlarna som har skrivit det fjärde evangeliet, han anlitar också det här uttrycket i första kapitlet av sin beskrivning av händelserna, då han skriver så här: i begynnelsen var ordet. I begynnelsen var ordet. Men nu får det här andra sidor, enorma sidor. Därför att det är inte bara början på en berättelse, utan det är början på allting. Om vi kan fatta det här, då kan vi åter kanske gå till apostlagärningen och se hur aposteln Petrus beskriver den upplevelse han gjorde innan han begav sig till Cornelis hus. Han fick nämligen se en syn. Och det står att han såg himmelen öppen i Apostlagärningarnas 10 kapitel, vers 11. Han såg himmelen öppen och någonting kom han ned som liknade en stor linneduk och som fasthölls vid de fyra hörnen och sänktes ner till jorden. Orden här i grekiskan, det är de fyra begynnelserna. Det fyra begynnelser. Begynnelse handlar om det som allting hängs upp på eller med. Det som allting hängs upp på eller med. Det är också den tanken som jag tror finns när Johannes skriver. Det handlar om någonting mer av att allting liksom hängs upp på. Allting beror av. Inte bara en början på en serie händelser, utan det heter ju vidare hos Johannes att detta ordet som var i begynnelsen, genom det har allt blivit till, och utan det har inget blivit till som är till. Det här är alltså vad Markus skriver då han börjar att berätta om en serie händelser som har enorma sidor och enorm betydelse för oss. Ska vi förbereda våra sinnen nu för att läsa vidare i Markus evangelium och belysa det vi läser med hjälp av de andra evangelieberättelserna och hela skriften. Och vi ber om den heliga andes hjälp och vägledning. Gud välsigne vare.